symbol för oss. För att vi gör det här. Ska du hålla tal? Ja, jag ska hålla tal. Okay. Kära Enzo. Kära, kära Enzo. Du betyder så sjukt mycket för mig. Du är så fin. Alltså, jag kan inte respektera allt du gör. Jo, jag respekterar det. Men jag kanske inte alltid förstår dig. Alltså, du vill liksom att jag ska vara likadan som du. Men jag är inte samma, jag är inte du.